Det är första startskottet. All vår stads- och tätortstrafik ska elektrifieras senast 2030. Vi kommer kunna använda staden på ett helt annat sätt med en elektrifierad kollektivtrafik. Det blir tyst, det blir trivsammare att vara i staden. Man kommer kunna använda, kanske sitta närmare trafiken. Vi kommer kunna köra närmare bostadsområden. Så det där blir ett helt annat upplägg som blir möjligt. Och det kommer framförallt bli mycket bättre arbetsmiljö för förarna som får en tyst och vibrationsfri arbetsplats. Och få sätta sig i en sån här buss och uppleva den tysta miljön som är. Och sen få komma hem efter jobbet och inte känna sig trött. Det är fantastiskt. Det är en jätteviktig omställning för att nå klimatmålen. Och vi har kunnat göra det bara för att vi har gjort ett test och projekt. Och hela tiden lärt oss på vägen. Och det har vi gjort tillsammans med andra. Och det har ingjutit mod i vår organisation för att faktiskt nu kunna kravställa elektrifierad kollektivtrafik. Insikten för oss är att partnerskapet är jätteviktigt. Partnerskapet med beställaren, i det här fallet Västtrafik, med underleverantörer, med personal, projektledare etc. Vi hanterade ett väldigt, väldigt stort projekt med jättemånga kritiska punkter. I våra del så delade vi först tre delar, buss, drift, förare, och efter det så satte vi aktiviteter, tidsatte dem och gick i mål. Transevia är ett globalt företag. Som ett exempel fick vi mycket hjälp av Holland. De kunde hjälpa oss. Så här kan ni tänka i planeringen. Så här kan ni göra i andra frågor. Vi kunde ta det till oss och fick väldigt mycket nytta och lärdom. Och nu är det faktiskt vi som kan hjälpa andra i Transevia-världen. Samarbetet har varit väldigt bra. Och till stor del beror det på att vi hade en väl inarbetad process. Och under tiden byggde vi upp en stark tillit till varandra. Vad som vi tar med oss nu är att ta med staden på ett tidigare sätt när det gäller infrastruktur. Men också att vi tidigare jobbar med vissa saker som exempelvis fordonen. Jag tycker att det är jättebra att man börjat med elbussar, för det är bättre för miljön. Stadslivet har förändrats genom att det är tystare, det är fräschare miljö och mindre avgaser i luften. Jag tycker att det är viktigt att fler regioner följer efter oss i Västra Götaland att införa elbussar. Detta för ett hållbart samhälle och att kollektivtrafiken måste ligga i framkant. Ett sånt här stort projekt kräver ju en beställare som har både mod, långsiktighet och inte minst väldigt klara visioner över vad man vill. Och nu när vi går live med allt det här så är jag jättestolt att vi har fått vara en del av det och är en del av det och är en del av Göteborg.